Vad tycker du om det här med stadslag? Jag tycker det är bra. Det är bra initiativ och sånt. Det behövs ju mer matchträning, mer träningar för att de ska utvecklas. Jag tycker bara ni skulle börja med tidigare. Okej, du är 94 då? 93. 93, ja. All right. Ja. Vad är det som gör att du känner att det är bra? Så, är det träningar så att man var... De får ju förhoppningsvis bra träning av bra tränare. Och ni spelar under match också, hörde jag att ni ska tur med. Ja. Det är bra för mycket matchträning, det behövs ju. Det är lite matcher i Norrbotten. Ja. Är det här med motståndet, att man inte får möta tillräckligt bra motstånd? Ja, för vissa är det. Jag tänker mig vissa där borta spelar betydligt. Möter betydligt sämre motstånd än vad man räknar på avlet. Ja, ja. Vad har du för drömmar själv om karriären? Mina drömmar, det är stora drömmar. Nej, men ja. Mina drömmar är såklart att bli så bra som möjligt. Ja. Spela allsvenskan. Ja, ja. Vad får du för förutsättningar av dig i LSK? Hur ofta tränar ni? Jag tränar det 4 gånger i veckan plus match. Ja. Ibland 3 gånger. All right. Tränar du någonting extra själv? Ja, alltså det blir ju, när man kommer hit med några polare, så lite spontant fotboll. Ja, ja. Okej. Okay. Bra. Vad säger du om det här med stadslaget? Ja, det som är bra det är väl att det är så bra spelare för känslan att träna med de som är på samma nivå. Alltså, ja, såklart. Extra träning är ju aldrig fel. Ja. Vad tror du om det här med vad är det bästa lag du har mött, så att säga, i din karriär här? Alltså i Sverige menar du? Ja. Ni hade väl med om att säga att ni fått möta Djurgården, AIK, Vasalund eller någon annan sån här superetta? Ja, ett tag sedan så vi på Svenska spelade SM i Karlstad. Då mötte vi sådana där lag. Hur kändes det? Ja, det var utmanande. Vad är skillnaden mellan dem och er då, så att säga? Vad är den stora skillnaden? Spelmässigt är det väl ökat tempo och hårda passningar och allt sånt där. Men... jag vet inte riktigt hur de tränar och sådär. Skillnaden är tekniskt, om du, alltså är det att kunna göra hårda passningar och är det också det att kunna ta mottagningarna som är viktigt i det? Ja, det är klart. Det är som, jag tänker att de tränar väldigt mycket teknik. Ja. Vad tycker du är det viktigaste att öva och träna på? Det är teknik. Det är som tekniken går som allting i fotboll. Så ja. Mest det tycker jag. Okej. Okay. Hur känner ni styrkemässigt och konditionsmässigt att ni hänger med? Och tempomässigt? Ja, det tyckte jag hände med rätt bra ändå. Ja. Det var ju några år sedan nu. Ja. Okej. Okay. Hur... vad ser du för då det gäller Luleås fotboll? Hur ska man kunna utveckla den? Vad ser du som är viktigaste grejen för att utveckla Luleås fotboll? Ja, ett stadslag som säger rätt riktigt, tycker jag. Liksom bra spelare för att träna med bra spelare, de som vill utvecklas och chansen att göra det. Ja. Okej, okay. Jag är nöjd så.